står vi på 1800-talet och det är ett väldigt spännande århundrade när det gäller just kvinnohistoria. För nu på 1800-talet så kommer den industriella revolutionen. Folk flyttar ut från landsbygden in i städerna och man börjar separera det som kallas den privata och den offentliga sfären. När arbetet förändras börjar man också tycka att ett arbete det är något som en man har. Medan borgarkvinnor, medelklassens kvinnor, de ska sitta hemma, ta hand om den privata sfären, det privata, och inte vara ute och arbeta. Så 1800-talet är ett århundrade när man ser kvinnans inflytande minska. Tidigare hade ju kvinnor arbetat med sina män, drev man ett gods så gjorde man det tillsammans. Även om mannens namn stod på alla dokumenten så var det båda som hade inflytande. Men nu förändras det. Och det leder också till att kvinnor för första gången på allvar börjar protestera. Kvinnofrågan föds, eller det som i andra länder kommer att kallas feminism. Man tyckte att det var lite för kontroversiellt för Sverige. Kvinnofrågan föds, kvinnorörelsen organiserar sig och man börjar alltså kämpa för att förändra lagstiftningen i landet. Då har vi kommit till 1800-talet. Och Stina Pipers barnbarn Magnus Brahe, han säljer Skarhult till Karl den 14 Johan. Ryktet säger att Karl den 14 Johan vill äga ett eget ställe var tredje mil mellan Malmö och Stockholm. Och Skarhult skulle då vara första stoppet. Oskar den första är inte riktigt lika road av det här, så han säljer Skarhult år 1844 till familjen von Schwerin. Till en Jules och Ingeborg von Schwerin, och vi står nu här i Skarhults tornrum som denne Jules gör till sitt sovrum. Vi ser Jules tapeter och hans gardiner, hans takmålningar, och i den här alkoven vet vi också att Jules har sin säng och bakom den här dörren har han också sitt avträde. Men det ska inte handla om Jules här, utan det ska handla om hans fyra ogifta barn som lever här på 1890-talet. De är 40-årsåldern allihopa, det är två söner, Werner och Hans Hugold, och två döttrar, Elisabeth och Rikissa. Man bor i olika delar av slottet, men man ses till middag varje kväll i den gula matsalen som vi snart kommer komma in i. Och jag tror att man måste ha diskuterat vem ska ärva. Det finns ett stort problem här på slottet, och det är att det inte finns någon manlig arvinge. Och risken finns, skulle någonting hända med dessa systrars bröder utan att det föds en manlig arvinge, att den lite mer avlägsna släkting som skulle ärva slottet kanske inte skulle vilja ta hand om de här två och därför skulle kasta ut dem. För nu befinner vi oss på en tid där adliga kvinnor inte förväntas arbeta, och eftersom att Elisabeth och Rikissa har misslyckats med det man tycker att kvinnan ska göra som adlig, alltså hitta någon bra att gifta sig med, så har de inget sätt att försörja sig själva på, utan får stanna kvar hemma. Så för dem är det väldigt viktigt att det föds en manlig arvinge. Och de hoppas på att en av deras bröder, Hans Hugold von Schwerin, ska träffa en lämplig ung kvinna och gifta sig med henne. Det gör han inte. Broder nummer två, Hans Hugold, han är professor i geografi vid Lunds universitet. Och han är också stamgäst på järnvägshotellet där. Och där förälskar han sig i servitrisen Tilda Marie Månsdotter Nilsson. Ni ser henne här. Tilda Marie är en torpardotter ifrån Hästveda. Det är ett litet hus på landet. Och i industrialismens spår så har hon flyttat från landsbygden och tagit jobb som fabriksarbeterska i Landskrona. Och sen tagit sig som servitris då till Järnis i Lund. Och det var vanligt att stammisarna och servitriserna hade kärlekshistorier. Och 1896 så födde Tilda Marie dottern Ebba. Men Ebba föds i smyg på ett sjukhus i Köpenhamn. Och här på Skarhult känner man till den här kärlekshistorien, men man tycker att det är väldigt olämpligt. Man kan inte som adelsman, som Hans Hugold är, vara ihop med en torpardotter. Det passar sig inte på den här tiden, för på den här tiden får man inte gifta sig med vem man vill. Men Hans Hugold, han struntar i det. Han fortsätter sin relation med Tilda Marie, och 1906 är då lyckan komplett, för då föder Tilda Marie en son. Och de gifter sig och hon blir då professorskan och friarinnan Maria von Schwerin.
i en stor våning på Bantorget i Lund. Och jag tror att det är som sådan hon är fotograferad här. Nu finns det en manlig arvinge. Jag ska poängtera nu att Skarhult är inte och har aldrig varit under det som kallas fideikommiss. Det är att vissa adelsfamiljer har så att allting måste ärvas genom männen. Så är det inte på Skarhult, utan rent lagligt sett hade slottet kunnat ärvas av en kvinna. Så att man hade inte behövt den här manliga arvingen. Men det har att göra med den kvinnosynen man har på 1800-talet. Det är alltså otänkbart att en flicka ska ärva ett slott. Även om det var helt lagligt möjligt. Till Skarhult får hon fortfarande inte komma. Förrän efter de sista av de båda systrarna dör på 1940-talet. Man kan se olika fotografier här från en lycklig och idyllisk barnfamilj från den stora våningen på Bantorget i Lund. Men när pojken Hans bara är 6 år gammal så dör pappa Hans Hugold i sviterna av malaria. Och Maria blir ensam kvar då med barnen Ebba och Hans. Och då ser vi än en gång hur viktiga de här klasskillnaderna mellan de båda föräldrarna faktiskt var. Då kommer de här syskonen från Skarhult och knackar på hos Maria och säger att vi tar honom med till Skarhult och här ska han leva. Du kan få komma och hälsa på en gång om året. Nej förresten, hon får inte ens hälsa på för de vill inte att hon ska komma hit. Utan Hans körs in med chaufför en gång om året till Lund för att hälsa på sin mamma. När han sedan är 10 år gammal skickas han till internatskolan Lundsberg. Ni ska veta också att dottern Ebba, den oäkta äldre systern till Hans, henne tar man inte med. Hon är en flicka och därför tycker man inte att hennes utbildning är lika viktig som broderns. Det är först när Hans är 35 år gammal som han tar över Skarhult och då får Maria börja komma hit. Och då är hon över 70. Men hon begravs här i alla fall. Hon dör 1952 och begravs bredvid sin man. Men då har hon varit änka i 40 år så hon ligger här på Skarhults kyrkogård. Jag tyckte att det var roligt att man fick veta hur man liksom jobbade, hur man levde, vem man fick leva med, alla väggmålningar och sånt, hur det såg ut. Det är fantastiskt att se detta. Det är riktigt fint. Och sen spökar hon därför att hon var rödhårig. Alla farsverinare efter henne har varit knallrödhåriga. Nu är jag alldeles för mörk så nu är det röda håret slut kan jag säga. Ingen av våra barn är rödhåriga. Men den lille Hans, han blir ju stor till slut, så nu ska vi träffa hans fru, om ni följer med.